Hej Eurotracker, vi ska köra en ny bil, en Porsche. Vi ska hämta upp lite folk på jag ska ju hit trycka här. Här ska jag trycka så. Hämta upp lite folk. Vi tar Kristiansand till Olundinbyen. Jan Meiden. Kör lite folk där. 150 så får vi. Acceptera jobbet. Fyrkanten som det var.
Va? Hur fan då? Ni ska ju hit. Hur fan har han tänkt sig då? Fan har han tänkt sig? Till Bergen först eller? Och sen därifrån. Thank you.
ger upp. Skit i det här nu. Där kör vi bilen ytterligare en gång till. Då vill säga, vi släpper av de här personerna här i den här stan. Och så får ni ta er härifrån. Så. Överge. Så. Och så tackar jag för mig. Den här resan fram till Jan Maidens huvudstad. Släppte vi av de som skulle levereras till en annan stad här. Orkar inte med det här mer. Ja. Jag får tacka för mig. Tack och hej. Eurotrackers.